Har du hört en någonting om norsken? Nej. Men inte jag heller. Okej. Ja. En bra historia va? Vem är det som kommer emot oss där? Ser du, vem är det? Jag vet fan inte alltså. Jag blir rädd. Han går lite konstigt. Hallå? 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 Vad? Kom igen öppna, vad fan, han är minst 10 meter bort. Nej! Han kommer ju! Hehe.